digitalisering för alla. Under året har vi strävat efter dessa mål. Inom Region Stockholm ska det finnas tydliga riktlinjer rörande digital tillgänglighet som är universellt utformade. Det måste finnas alternativ för de som inte använder digitala tjänster eller inte har bank-ID. Vi har också arbetat för ett särskilt samverkansråd kring digitalisering i Region Stockholm.